allesammans, välkomna till en ny video. Då ska vi köpa ett craft. Jag laggar väldigt mycket nu så. Och jag är väldigt många inne så. I'm a little creeper king. Ja. Jag bara dött en gång i alla fall. Ja, vi försöker parkoura upp här, men ibland är det inte så bra på parkour som ni märker eftersom jag ramlar hela tiden. Så. Vi är kapana och byta, oh la la. I will kill them all, kill them all, kill them all. I will kill them all, kill them all. Varför går alla på mig för? Bara för att jag filmar eller? Yes.
Alltså, jag tar hikar säkert. Flöka knockbackax. So nice. Så. Nu kör vi. Let's go. Nope, ingen. Det var tur. Nu tar vi caven. Så avslutar vi videon där. Om det inte är någon där inne, då dödar vi. Då dödar vi! Okej, det var två, det hade jag inte räknat med. Det här var inte så schysst emot så. Ja, vi ses nästa gång.